ja, godkänt, inte mer. Varken mer eller mindre. Det är en ganska blandad match. Första halvlek är de betydligt bättre än vad vi är. Och andra halvlek är vi betydligt bättre än dem. Så att ett kryss kanske är rättvist. Vi har en varsin halvlek. Marcus Lantz var affischnamnet inför seriepremiären på Landskrona IP. Han ger sig och laget godkänt och hans analys stämde överens med den tränarna gav på presskonferensen. Ja, från det som du säger att Värnamo är väl det bättre laget fram till vi har 1-1. Sen så tycker jag att vi tar över. Men det är en premiär. Jag är inte nöjd, men det är okej ändå att ha en poäng med sig tycker jag. Vad skulle du vilja sätta för betyg på premiären? Ja, nej, jag tycker den är godkänd. Det är klart att man alltid vill ha 3 poäng, men det är skönt att ha den avklarad nu så att vi kan sikta in oss på nästa match. Du tog Larsson fram med hårtaken i pausen? Nej, det behövde han inte, utan vi var väl ganska överens om att det inte var någon bra halvlek. Samtidigt så kom vi in med 1-1. Vi fick ett sent mål så att det fick vi ta med oss. Så visste vi att vi lyfte oss där och de satt i andra omklädningsrummet förmodligen och tyckte det var mindre bra med det resultatet. Och det tog vi med oss i andra halvlek och som sagt då gick vi ut och tog fatt i det och dominerade kraftigt i andra. Men ja, det är en godkänd halvlek. Ja, vi tar väl de båda målen. De kom ju båda i första halvlek. I den 25:e minuten fick Viktor Claesson drömträff. Hans frispark gick rakt upp i krysset. Och trots Värnamo-dominansen fick BoIS den där kvitteringen på övertid genom Fredrik Svanbäck. Målvakten Hampus Nilsson är utlånad till Värnamo från HIF. Hans debut i Superettan blev klart godkänd. Ja, förutom det sista som hände när han fick rött kort och fick lämna planen. Jag bara såg att Dunker blev sobren och var tvungen att, på Lands fina passning var tvungen att sticka ut på den. Och sen söker han ju den rätt så tydligt, men fan, han får ju det som han vill ha det. Och jag blev utvisad, så det är inte så mycket. Jag tyckte jag gjorde rätt att sticka ut, annars hade det kunnat bli 2-1. Med din rutin och du har varit med så länge, var det ändå lite nervöst innan med tanke på kraven på dig? Nej, alltså kraven, de största kraven har jag på mig själv, så att det är ingen nervositet, det är bara var fruktansvärt roligt att spela. Det har inte så många premiärer kvar i kroppen, så att det gäller att njuta varje gång man går ut och spelar, och det är fortfarande lika roligt att spela, så att det är bara ta tillfället i akt och njuta varje gång man går ut och spelar med fotboll, för det är fortfarande väldigt roligt.